och jag vill bara säga att jag är live på twitch.tv slash Jag har mina vanliga, vanliga live streams och jag kan spela på allt ifrån Minecraft till 2 och Simcity och allt sånt. Och eh, vi kanske har en öppen server, jag vet inte. Så jag hoppas att ni kommer och eh, som sagt twitch.tv slash pafinalet, länk i beskrivningen. Hoppas att ni kommer och tittar och så ses vi. Bye bye!